vet ni vad som det tråkiga är? Att vi får bara spela två låtar till. Så nu får ni passa på att dansa. Vi kommer bara spela två låtar de kommande fem minuterna. Men sen kommer vi spela tio låtar till den senaste timmen. Eller inte, jag vet inte. Här kommer en gammel jävel. Girl for tonight.